Radio- och tv-avgiften har diskuterats och debatterats under våren. Frågan är om den har blivit en datoravgift. Enligt Radiotjänst berör frågan runt 450 000 hushåll. Jag heter Gunnar Karlsson och är professor på KTH. Här presenterar jag som ingenjör min syn på frågan. Det här är innehållet. Jag förklarar några viktiga begrepp, sedan går jag igenom vad lagen säger. Efter det visar jag Radiotjänst tolkning av lagen som innebär att en dator är en tv-mottagare. Den tolkningen har nu prövats i domstol, så jag går även igenom den bedömningen och följderna av domen. Till slut tar jag upp de val som allmänheten har kvar och sammanfattar mina slutsatser. Det första begreppet är dator. En dator är kanske den mest generella tekniska utrustningen som finns. Den består av hårdvara och ett operativsystem. Datorns nytta och funktioner ges av användarprogram som installeras av tillverkaren och av användaren. Mobiltelefoner, datorplattor, bärbara och fasta datorer är alla olika typer av datorer. Det andra begreppet är kommunikationssystem. Ett sådant system består av sändare, nät och mottagare. De olika delarna ägs och drivs vanligtvis av olika parter. För att systemet ändå ska fungera måste delarna vara tekniskt förenliga. Det åstadkoms genom att man följer standarder eller att alla delar kommer från en och samma tillverkare. Utsändning eller rundradioutsändning är ett kommunikationsförfarande som innebär att alla tv-sändningar distribueras till samtliga mottagare samtidigt. Mottagaren väljer vilken kanal som ska tas emot. Sändningen är enkelriktad, det finns ingen returkanal, så sändaren vet inte vem som tar emot vad och hur väl distributionen fungerar. Internet är ett nät av nät som förenas av standardiserade kommunikationsprotokoll. Här är det mottagaren som begär tv-program från en server. Datat levereras till den dator som begärt det. Internet stödjer inte utsändning eftersom det skulle lasta ner nätet när alla tv-sändningar sänds till alla datorer, oavsett om de tar emot dem eller ej. Nätet skulle bli obrukbart. Mediatjänster förmedlas av kommunikationssystem. Lagen definierar tv-program som rörliga bilder med eller utan ljud. TV-sändning är en sändning av tv-program som samtidigt och utan särskild begäran är tillgänglig för vem som helst som vill ta emot den. Beställ-tv däremot tillhandahåller tv-program från en katalog till allmänheten på begäran av användaren vid tidpunkt som användaren väljer. Begreppet teknikneutral innebär att man inte låser teknikval för framtida system. Det är viktigt för standarder och för lagar. Utsändning är ett teknikneutralt begrepp eftersom det innefattar både Marconis system för över 100 år sedan och Teracoms utsändningssystem idag. På samma sätt är internet teknikneutralt. Det följer principer som bestämdes för mer än 40 år sedan, men tekniken har förbättrats. När man konstruerar ett system så gör man ett teknikval för att kunna tillverka det och då låser man systemets prestanda. Till exempel kan jag tillverka ett utsändningssystem som består av två stämda trummor. Genom att slå på dem kan jag förmedla data. Men jag kan inte stödja utsändning av tv-program för prestandat är för dåligt. Så för existerande system finns ingen teknikneutralitet eftersom teknikvalen är gjorda. Sändare, nät och mottagare ett kommunikationssystem kan endast bytas till nya teknik så länge den är förenlig med den äldre tekniken. Annars är systemet obrukbart. Förenligheten begränsar teknikneutraliteten. De här begreppen räcker för att förstå lagen och resonemangen kring tolkningen av lagen. Innan jag går till lagen så ska jag visa vad SVTs tv-utbud över internet innebär, nämligen SVT Play. Där i startsidan finns en sammanfattning av vad man kan titta på, rekommenderade program, senaste program, nyhetsprogram, livesändningar. Under fliken program hittar man en katalog av program som man kan ta del av. Det här är alltså SVTs beställ-tv-tjänst. Under fliken kanaler så finns de kanalerna som man lägger ut i direktsändning. För att ta emot SVT Play så krävs det enligt deras hjälpsida Adobe Flash Player. Så att den faktiska mottagare i en dator är Flash Player version 10.1 eller senare. Och nu till lagen. Radio- och tv-lagen definierar mediatjänster och andra begrepp. Den ställer krav på tillstånd för att sända, på innehåll och på reklam och liknande. Ett sändningstillstånd innehåller distribution av program, men det är möjligt att överlåta distributionen till tredje part genom vidare sändning. Det innefattas också i lagen. Det krävs enbart sändningstillstånd för rundradio som framgår här, och det sändningstillståndet är kopplat till finansieringen, vilket är rimligt eftersom avgiften bekostar rundradiosändningarna. Så det är en direkt koppling mellan avgiftsfinansiering och att sändningar sker med rundradio. Radio- och tv-avgiften bestäms av lag om finansiering av radio och tv i allmänhetens tjänst.
Där står att radio och tv i allmänhetens tjänst ska finansieras med radio- och tv-avgift. Verksamheten kräver tillstånd som är kopplat till sändning av rundradio enbart, som jag sagt. Och den innehåller ett förbud mot reklam. Idag är det tre bolag som har tillstånd. Sveriges Television, Sveriges Radio och Sveriges Utbildningsradio. Det är viktigt att förstå att det är en avgift och inte en skatt som finansierar bolagens verksamhet. Det innebär att finansieringen inte beror på statsfinanserna och det ger programbolagen ett oberoende från staten. Likaså är det en avgift för allmänheten, inte en skatt, och den omfattar inte alla. Avgiftsskyldigheten följer med innehav av tv-mottagare. Anledningen till detta är att med utsändning kan man inte veta vem som tar del av bolagens program. Och det enda som går att kontrollera är innehav av mottagaren för programmen. Med internet skulle avgiftsskyldigheten kunna följa av faktisk mottagning eftersom tv-sändningar sker på begäran av mottagaren. Avgiften betalas till Radiotjänst som är ett aktiebolag som är helägt av programbolagen. Programbolagen ägs av förvaltningsstiftelsen. Lagen definierar vad en tv-mottagare är. Det är en teknisk utrustning avsedd att ta emot utsändning av tv-program även om den kan användas för andra ändamål. Definitionen är teknikneutral eftersom man inte anger något teknikval för utrustningen och eftersom utsändningen är ett teknikneutralt begrepp. Avsedd att ta emot innebär att utrustningen är tekniskt förenlig med sändaren och nätet och att den kan ta emot tv-program. Annat ändamål är till exempel att använda tvn som bildskärm för en DVD-spelare eller en dator. Fram till 1991 innebar lagen att den som inte tog del av SVTs programutbud inte heller behövde betala avgiften som finansierar programbolagens verksamhet. Det följde av att SVT hade monopol, så de enda tv-program som sändes kom från SVT. Såg man inte på SVT behövde man inte en tv-mottagare och var inte heller skyldig att betala avgiften. 1991 började kommersiella sändningar i marknätet. Eftersom definitionen av tv-mottagare enbart nämner tv-program så innebär det att man är avgiftsskyldig även om man inte ser på SVT. Och skyldigheten upphör endast om man väljer bort alla tv-program, även det som inte finansieras av radio- och tv-avgiften. Radiotjänst har tolkat lagen. Så här står det på deras hemsida under rubriken "Hur kan min dator vara avsedd för att se på tv med?" Det står "avsedd att ta emot tv-sändningar oavsett mottagningssätt" och att lagen är teknikneutral. Men den teknikneutrala definitionen säger att det är mottagning av utsända program som avses. Vidare hävdar Radiotjänst att det är tillräckligt om ett av användningsområdena är att ta emot tv. Man hänvisar till en proposition som man ska visa senare. Man definierar aldrig vad man menar med en dator. Innan dess vill jag förklara hur Radiotjänst kan ha resonerat. Tillståndet att sända tv innefattar distributionen och den finansieras av radio- och tv-avgiften. Det vill säga man betalar inte enbart för produktionen av program utan också för leveransen. Sändarens ansvar räcker till mottagarens bostad vid utsänd tv. SVT anlitar Teracom för distributionstjänsten. Om vi nu ser på en internetansluten dator och bortser för en stund från lagens definition om att det gäller utsändning, vilket internet inte stödjer, så ser vi att sändarens ansvar innefattar den svenska delen av internet fram till datorns nätanslutning. Alltså måste SVT garantera mottagning över ett nät som man inte har kontroll över, fast man har betalt för att göra det och sändningstillståndet kräver det. SVTs sändningstillstånd kräver att man sänder till 99,8% av den fastbofasta befolkningen och att den tekniska kvaliteten ska vara hög. Det går inte att garantera över ett nät som man inte kontrollerar. Nej, jag tror inte att det är denna bild som Radiotjänst har. En annan möjlighet är att SVT avtalar med bredbandsbolag om att vidare sända tv. Det sker redan i form av IPTV och regleras i radio- och tv-lagen. Det innebär att en dator som är ansluten till en bredbandsleverantör som inte är vidare sändare av tv inte heller kan ses som en tv-mottagare. Därmed faller denna möjlighet för Radiotjänst att säga att en internetansluten dator är en tv-mottagare. Istället tror jag att detta är Radiotjänst bild av en internetansluten dator som tv-mottagare. Man säger att publicering av program på en server är detsamma som utsändning och sändarens ansvar begränsas då till att servern är i drift. Men det är inte teknikneutralt. Därför att sändaren ansvarar för leveransen vid radioutsändning medan mottagaren ansvarar för den över internet, trots att avgiften innefattar distribution i båda fallen. Och om publicering är utsändning, vad är då vidare sändning? Det hänger ju ihop. I Radiotjänst bild är internet bara en antenn som räcker fram till utsändningen på servern. Och lagen säger att man är avgiftsskyldig även om man saknar antenn. Alltså har vi fått en datoravgift. Det går att fortsätta resonemanget utifrån teknikneutralitet.
Den tekniska utrustningen behöver inte vara elektronisk om vi ska vara neutrala, utan den kan även vara organisk. Och då ser man att människans synsystem är en avgiftspliktig tv-mottagare där ögonen är antenner. Och det räcker enligt Radiotjänst att ett av användningsområdena för utrustningen är att ta emot tv-program. Alltså kan vi få en personavgift för Radiotjänst också. Det är uppenbart att Radiotjänst tolkning måste bedömas i domstol, och så har skett. Förvaltningsrätten i Luleå meddelade sin bedömning den 24 juni. Rätten konstaterar att avgiftsskyldigheten inte beror på avsikten med införskaffandet av utrustningen eller om den används för att ta emot tv-program. Det framgår av lagen som jag visat att det är innehavet som räknas. Rätten tillägger att man är avgiftsskyldig om det till och med saknas någon viss del av utrustningen som behövs för att kunna ta del av tv-program. Jag vet inte var de fått det ifrån. Och vilken är denna vissa del? Är den antenn för att ta emot radiosändningar eller till och med den faktiska mottagaren? Ordet saknas innebär ju att det är något man förväntar att det ska finnas. Vidare säger man att det som kan ta del av ett schemalagt tv-utbud ska betala avgift. Vad säger då förarbetet som rätten hänvisar till? I propositionen som gör en översyn av lag 1989:41 står det först att begreppet tv-mottagare och dess tekniska beskrivning bör ges en vidare innebörd än nu, det vill säga år 2005-2006. Hur vid ska vi se? Avsnittet är på 4 sidor, så det är ett omfattande resonemang. Vidare står att det som rent faktiskt tar del av tv-utbudet ska betala. Det som rent faktiskt tar del är färre än det som rätten hävdar kan ta del. Och rätten gör alltså en egen utvidgning av avgiftsskyldigheten. Förvaltningsrätten konstaterar vidare att en stor del av allmänheten tar del av tv-program över internet genom annan teknisk utrustning än traditionell tv-apparat och att denna utrustning alltså används för att ta emot tv-program. Detta konstaterande säger dock inget om användningen av den utrustning som den del av allmänheten har som inte tar del av tv-program över internet. För dem är det således inte ett ändamål med utrustningen att ta emot tv-program. Om de inte vill eller inte kan, det vet vi inte. Rätten gör en oacceptabel generalisering utifrån en grupps användning av en utrustning till att gälla även en annan grupps användning. Sedan slår man fast att en dator är en avgiftspliktig tv-mottagare utan att pröva om internetsändningar är utsändning och utan att definiera vad en dator är. Propositionen är mycket tydligare. Utgångspunkten är att det är mottagna rundradiosändningar som avses. Man betonar att utrustningen ska vara avsedd att ta emot tv-program och därmed avses huvudsakligen vanliga tv-mottagare eller annan utrustning som har separat tuner. Propositionen tar upp internetansluten dator, men inte om den ska ses som en tv-mottagare, utan man ger följande konkretisering att dator med tv-kort eller digitalbox är att bedöma som tv-mottagare. Alltså finns det inget stöd för förvaltningsrättens bedömning. Domen innebär att den här datorn är en tv-mottagare. Den har Linux som operativsystem på ett minneskort, en RJ45-kontakt för att ansluta till internet, en HDMI-kontakt för att ansluta bildskärm och USB-kontakt för att ansluta tangentbord. För denna dator ska innehavaren betala en avgift som per kvartal kostar lika mycket som datorn kostar, trots att den inte kan ta emot tv. Den saknar nämligen mottagningsprogram. Detta är följden av förvaltningsrättens generalisering från några datorer till att gälla alla datorer. Så följden är att alla datorer är tv-mottagare, även om de saknar funktionen tv-mottagning. För att inte vara skyldig att betala radio- och tv-avgiften räcker det inte längre att välja bort tv-program. Man måste nu välja bort all elektroniskt förmedlad information. Ingen kan det, och därför har vi fått en obligatorisk datoravgift. En annan följd är att lagen kräver att yrkesmässig försäljning av tv-mottagare ska rapporteras till Radiotjänst. Det innebär nu att Radiotjänst registrerar allas innehav av mobiler, datorer och datorplattor. Det är integritetskränkande. Vad säger Datainspektionen? SVT:s sändningstillstånd ställer krav på distributionen avseende täckning och kvalitet. Detta krav måste nu tolkas teknikneutralt som jag nämnde tidigare och gäller fram till utrustningens antenn eller nätkontakt för internetansluten dator och mobil. Lag 1989:41 har undantag från avgiftsskyldigheten. Först tv-mottagare som inte finns i bostäder och som spärrat för tv-mottagning. Mottagare som förts in för tillfälligt bruk, till exempel av en turist, omfattas inte. Men vi vet inte om det innefattar utbytesstudenter som läser i Sverige under en termin eller ett läsår. Även varaktigt obrukbara tv-mottagare är fri från avgiftsskyldigheten. Det förklaras inte vad det innebär.
Radiotjänsten måste nu ange hur man kan spärra en dator utanför bostad för att bli undantagen från avgiftsskyldigheten. Man måste ange fristen för tillfälligt bruk och man måste ange vad som avses med varaktigt obrukbart på ett teknikneutralt sätt som inte innefattar andra användningar av datorn än att ta emot TV-program. Vilka val har nu allmänheten? De som fått domar av förvaltningsrätten kan överklaga till kammarrätten. Om den rätten tar upp ärendet till prövning så kanske det blir en annan bedömning. Om förvaltningsrättens dom däremot vinner lagakraft så måste alla betala för datorn. Vidare kan man arbeta politiskt för att få en förändring, till exempel så att avgiften avskaffas och ersätts av den skatt som den ändå liknar. Ett annat förslag är att ändra definitionen av TV-mottagare att gälla enbart program från SVT och UR. Utredningen SOU 2005:02 föreslog detta, men propositionen följde inte förslaget på grund av invändning i ett remissvar för Radiotjänst. Till slut kan man försöka påverka programbolagen och Radiotjänst att återgå till tidigare tolkning eller att officiellt kalla SVT Play för beställ-TV som är avgiftsfri och man kan kontrollera att det som rent faktiskt tar del av TV-utbudet betalar genom att kräva inloggning. Den som betalar radio- och TV-avgiften får inloggningsuppgifter för Radiotjänst. Det är dags att sammanfatta. För det första så kräver programbolagens sändningstillstånd att deras verksamhet ska finansieras av en avgift. Samma tillstånd är kopplat till rundradiosändningar vid angivna frekvensband i paragraf 2 av radio- och TV-lagen. Så jag tvivlar på att lag 1989:41 om finansiering av radio och TV i allmänhetens tjänst är tillämpbar på internetsändningar. Sådana sändningar i övrig verksamhet likt deras nyhetssidor på webben. Så hur har den här tolkningen av lagen ens kunnat uppstå? Både Radiotjänsts tolkning och förvaltningsrättens domar är godtyckliga eftersom man använder odefinierade begrepp såsom teknikneutral och dator. Det finns inget stöd i proposition 2005:06:112 som är förarbetet till lagen, såsom den är formulerad nu, att en internetansluten dator ska ses som en avgiftspliktig TV-mottagare. Snarare konkretiserar man att en dator med inbyggd eller ansluten TV-mottagare är avgiftsskyldig. Vidare stöder inte internetutsändning som lagen föreskriver. Radiotjänsts tolkning och förvaltningsrättens dom leder till att personer som aldrig tar del av SVTs programutbud tvingas betala. Vilka andra bolag har den förmånen? Det är en avgift till fristående bolag som detta gäller. Vidare måste datorer som inte kan ta emot TV-program anses varaktigt obrukbara. Innefattas det i avgiftsskyldigheten? Alla traditionella TV-mottagare har sålts under villkor att innehavaren betalar radio- och TV-avgift. Försäljaren har även anmält innehavet till Radiotjänst. Nu inför man retroaktivt en avgiftsskyldighet på alla existerande datorer oavsett när de köpts. Till slut så måste Radiotjänst enligt lag registrera allt innehav av TV-mottagare, vilket nu innefattar datorer, datorplattor och mobiler. Det är väldigt långtgående inkräkning på skyddet av privatlivet. Men om Radiotjänst inte gör det, bryter det mot lagen. Till slut, SVT och Radiotjänst verkar i allmänhetens tjänst. Det är förpliktigare. Jag avslutar med detta stycke ur en proposition som säger att det är viktigt att finansieringssättet har en hög grad av acceptans hos allmänheten. Det kan man absolut inte hävda för Radiotjänsts nya tolkning. Vidare sägs att betalningsbördan ska bäras av de som har nytta av verksamheten. Varför ska då de som inte tar del av SVTs programutbud betala? Tack för uppmärksamheten.